Ouh, qu'est-ce que c'est? Il y en a deux femmes là. Waouh, Ja. Sauber. Ja. Wie geht der von der Stimme? Ja. Ja, der Film. So, do you like them, lah? Like, eh? No. Oh, mom. In the bottle, eh? So. Yum yum. Est-ce que c'est squeeze squeeze? Laugh for this character. Jo? Ja. Hvor tager du med kamera? Hvad klar bliver med? Man måste dricka 3-4 koppar var det man förebygger en massa andra hjärnblödningar eftersom det är massvis med gränser man kommer på att det är bra när med kaffe. 3-4 koppar. Jag ska säga bada, bada, bada. Bada, Mike, bada. 3 är tillräckligt för då börjar man... Man lär sig bada. Kan du sjunga? Jesus kan bada. Bada, bada, bada. Bada, Mike, bada. Bada, bada, bada. Jesus sjunga. Sjunga för morfar. Kan du sjunga? Kan du? Emma, bada. Bada, bada. Bada, bada, bada. Vad gör du?